Jag kan inte ta den här. Jo. Bara, är det in saliv i tungan? Ja, bra. Ja, jag ryser i hjärnan. Jag ryser i hjärnan. Nu är den ganska bred. Mm. En timme. Tre timmar. Timme, jävlar. Du får fan en jättefå på riktigt. Ja, jag får en lock som jag inte får bort. Ja. Men helvete vad det är. Välkomna! Idag ska vi, eller jag, pröva världens starkaste korv. Och vad heter den korven, Hampus? Harakiri. Harakiri, jajamensan. Och Hampus är här som, alltså om något går snett, jag får typ någon astmaanfall. Alltså den är jävligt stark. Så om, eller om jag håller på att kväva så är du här redo med 112 för att ringa ambulans eller jajamän. Någonting som kan få mig att överleva den här. videon. Ja. Ja, så ska vi gå och handla den här jävla korven, eller? Det tycker jag. Vi kör. Då ses vi vid Harakiri-kiosken. Tja! Kärleken räknar! Jag tänkte ta den där Harakiri, men inte så tävligt. Utan går det att ta med den? Jag vet inte, vill du ha den kall? Eller ska vi ha en tallrik? Ja, jag kan ha gärna att det går att ha den kall. Den är kall. Den är kall. Här får du sprida det. Ja, det har inte varit Och den som vill prova den minst sagt kryddiga vörsten måste först skriva på ett papper om att det sker på egen risk. Det är fruktansvärt ont på riktigt. Det är ingen lek det här. För helvete ont jag. Usch. Det här är farligt. Det här är inte nyttigt. Det här är inte nyttigt kan jag säga. Men jag har skrivit på pappret där så att... Det är sjukaste korven jag inte käkat. Det här strykat. Sluta gnäll dig med. Det bränner fan lika mycket igen nu alltså. Fy fan alltså. Alltså nu börjar magen. Alltså fan. Åh oh, gud vad är det? Hallå! Hallå! Åh! Oh. Jag känner mig helt såhär darrig i ansiktet. Det är inte första gången jag däckar dig av nästan. Ja men här är grisoff. Ja, ska du äta den här? Ska du äta den på mig eller är den hemma? Hemma. Yes, det blir kanon. Sådär. Nu blir det 100 kronor. Lägg den där åt dig. Tack. Färdigt. Ja, nu får du fick kvitto på e-mailen där. Ja, det blir kanon. Tack. Yes, nu sitter vi här med Harakiri-korven, världens starkaste korv alltså. Och jag kan säga att ångorna, för vi fick den kall. Och nu, det är svårt att andas in så här djupa andetag. För ångorna från när vi stekte på den, alltså det bränner, man börjar hosta, så det är ju så här sjukt. Ja, det sticker här sen, fastnar det så här. Man får inte börja hosta för... Du har ju, har du 112 redo? För alltså, ja, den ligger på riktigt, här. Alltså jag är fan orolig på riktigt. Snabbnummer på. Är det värt att göra det här? Alltså det, ha lite banan, har inte så mycket hemma. Banan och lite vatten. Det är det som ska få mig att överleva. Alltså du, på riktigt, det är bättre om vi ringer 112 än för mycket än en gång för lite. Alltså för, den är redo där. Jag är fan orolig. Du känner ju hur stark ja, det går typ inte. Alltså ja. jag vet inte vad jag vill göra på riktigt längre. Alltså jag vet inte, är det bra att göra sånt här om man har astma? Riktigt, alltså, du kan inte säga ta stopp i luften. Jag känner ja, att jag är lite orolig nu. ja, lite det känns. Alltså, det bränner ju hela halsen. Jag har inte ens ätit den. Jag är typ inte redo för det här. Nej, inte jag heller. Vill du pröva? Aldrig i livet. Vi måste ju pröva, nu kör vi. Jag tar en liten. Undrar vad det är i den här. Jag fattar inte hur det kan bli så jävla stark. Är det här för stor bit eller? Jag vet väl inte. Ska jag ta den? Jag vet inte. Alltså, det är ju fett mesiga. Alla kommer ju håna oss nu. Men alltså, ni vet, den är, alltså jag lovar. Bara ångorna av den gör att det tar stopp i luftvägarna. Och det, just det, man ska egentligen inte röra den med händerna. Har du gjort det? Nej. Nej, jag tror inte det. Jag hoppas inte. Jag gör inte det. Nu kör jag. Har du 112 redo? Ja, det ligger. Bra. Adressen också. Ja, nu kör jag. Ah! Nej, oh jävlar i gatan. Shit alltså. Bara den nudda tungan. Shit, ah, jävlar, det började domna i tungan. Bara nudda den. Det är värst för mig alltså. Kan jag göra? Nej, vi kör. Jävlar. Nu kommer det. Bränner i halsen eller hur? Ja, jag kan inte prata. Okej, jag ska vara tyst. Jag måste fokusera på att andas på riktigt. Mm. Ah, jävlar, det är asont. Alltså min puls gick upp så här, typ från, jag vet inte vad, till... max. 1000. Jag trodde det skulle alltså gå mot min död eller något, men det han... Så han säger att det kommer bli värre och värre ju längre jag... Och sen ska du ju ut också imorgon på sovar.
Kommer det svida lika mycket där bak som här fram? Nej, nu det börjar svettas efter den här. Jag vill ta lite till. Alltså jag undrar vad fan det är i den här. Nu ska jag tugga. Åh, jävlar. Hela saliven börjar så här forsa. Shit, det bara rinner, jävlar. Det är mer saliv än vatten i min mun. Första tuggan, det är ju den värsta. För då domnar hela käften bort och halsen och allting. Sen är det väl att domna bort. Jag måste bara andas lite. Jag börjar skaka, shit. Men så, jävlar, tungan. Det är lite lättare sen efter första. Eller så är det inte, jag vet inte. Nu börjar det rinna i ögonen. Min puls. Eller vad det är såhär ond. Hur länge kommer man ha såhär ond på riktigt? Jag trodde du fick några psykbryt. Skulle käka upp hela. Det här var bra. Det var bra, det här, jag sparar lite. Bra. Jag tar en lite större bit. Ja, jävlar, ibland du bara bränner till så jävla käften. Shit. Det här kanske är skitbra om man är sjuk. Alltså jävlar, jag kan inte prata såhär. Nej. Ja, jo. Det är såhär, är det här mycket skönare? Det är skönare. Jag börjar hosta. Jag tror att det här nu. Ja, det är skitont annars. Ja, jag driver. Bara rinner saliv i tungan. Det här är jävligt stor. Åh, jävla stor det var. Jävlar, den kommer ju bränna sönder. Jag köper den. Nej, jävlar. Jag börjar skaka. Jag skakar aldrig om händerna. Jag börjar skaka lite. Jag kanske skulle klara den där tävlingen. Jag känner ingenting av den senaste. Det har varit typ bättre. Bara att tungan inte hänger med riktigt så jag spottar lite. Nej, det kommer efter. Jävlar, det är efteråt. I början går det bra. Ryser i hjärnan. Ryser i hjärnan. Jag tycker ändå att jag klarar det hyggligt. Ja, det kommer en liten bit på vägen. Här mycket. Hur snabbt ska man klara tävlingen? Jag vet inte, 5 minuter. Eller, det här går inte på riktigt. Nu börjar med tungan igen. Jag får fatta det här. Nu ryser jag i hjärnan igen. Jävlar. Jävlar. Hur länge kommer den sitta i? Jag vet inte. Rutten banan också. Hur fan? Jag vill, säga, jag vill ut ur kroppen. Bara fly från mig själv. Fattar mig, hur länge kommer jag ha så här? Nej, jag trodde att det skulle försvinna. Jag tänkte inte att det skulle sitta kvar så här länge. Undrar hur länge sitter det alltså? Mm. Om det är en timme? Flera timmar? Timme? Jävlar, du får fan inget. 1-2 på riktigt. Jag får ett lock som jag inte får bort. Jävlar i gatan. Jag måste rypa is. Har vi is? Jag kan kolla. På riktigt, jag får panik nu på riktigt. Shit. Jag var inte redo på det här. Så ju mer jag andas, tänk en bastu nu, när det blåser på någon så svider det sig in i helvete. Ju mer jag andas när jag pratar, det är så ondare jag gör det. Gå och handla banan eller något, på riktigt. Glass. Ja. Tror jag. Nej. Det finns ingen is. Gör is på den här på något sätt. Vattnaren ska ut från rumpan alltså. Är det så starkt där borta? Det är från den där stekta tror jag. Du har sötpotatis. Ja. Och korv. Ja. Inga här i fyrkorv. Jävlar, börjar rysa. Jag har typ fått feber eller något. Jag vill aldrig se den här korven igen. Du ska förberett det här lite bättre, tror jag. Med så massa bananer i. När jag tar banan i munnen, då så här ondheten bara stiger. Så här banan, då bara Och sen ingen banan, Alltså det går upp och ner, hela som en jävla karusell. Det här ska gudarna veta, Hampus. Var det en bra idé? Det är så här, det är någonting jag bockar av från så här att göra listan i sitt liv. Men det är så här, just nu är det som att, jag vet inte vad jag ska jämföra med. Jag hade varit med om något liknande. Tomater, det tål det typ inte. Nej, jag börjar klia halsen, det blir för jävligt alltså. Banan var bättre än så här potatis. Det duger i krig. Kom och sätt dig här. Det är du. Jag är den fula, du är den snygga. Vi har ju Hampus med egentligen, bara för alla få mer brudlar som ska kolla. Precis, sitter som dekoration här. Jävlar, det här var asbra med vanlig korv. Hålla på länge känns det som alltså. Jag har såhär ryck, jag har förstört hjärnan eller något. Det stod ju på det här pappret att man fick såhär psykiska eller fysiska men. Nu har jag väl fått någon såhär psykisk sjukdom eller något. Jag har tappat hörseln lite. Har du? Seriöst? Ja. Jag vill säga någonting. Hallå? Det låter som att jag har typ öronproppar i. Känns bra. Om ni ska pröva på det här hemma själva, jag rekommenderar att ni så här förbereder er lite. Jag typ köper hem massa banan. Jag har ingen så här filmjölk. Lite isbitar kanske. Is gör det så bra så. Mjölk har jag hört ska vara bra. Jag hämtar lite liten. Ja tack, vilken service. Ladda upp med mycket saker här och ha i munnen som dämpar smärtan. Alltså jag trodde inte det skulle vara så här starkt. Alltså det var ju, det skulle vara jättegod om det inte var så starkt tror jag. Ja. Kul om ni tittar fortfarande. Tack för att ni har tittat. Uppger ni igår om det var får ni 10... Nej, för jag tänkte, nej, jag vet inte vad. Jag är bara svamlar helt borta. Ja. Bra kämpat. Det tog dig en bit i alla fall. Mm. Kan mycket vara till. Men, ja. Det. Åt helvete alltså. Men tack för att ni har kollat. Så, jävlar, jag kan inte ens göra ljud nu.
Det går inte, jävlar. Jag ska göra såhär, klick ljud, vänta. Ah! Nu. Ah. Jävlar, det är typ svullen tungan. Vänta. Nej, det går så långsamt. Det är ju, oh, det är typ domna bort ju. Jävlar, jag typ snor hela näsan bara rinner. Jävlar, det går inte att göra fort. Hej då! Hej då! Now hold me in time, break it down, thinking of making a new sound, playing a different show every night. If I have a new crowd, that's you now. Shall see, so love is great now. See me lose focus, I'm sensing you loud. I can't know, I won't hush.